11.45 visa att f av a plus 2 är lika med 4a är där och därmed 11. Om f av x är lika med 4x är därmed 3. Så vi ska se till att, att det blir så. Så vår x är lika med a är där och därmed 2. Så har vi 4 multiplicera med A, därmed 2, och sen därmed 3. Så har vi multiplicera in, så har vi 4A, så multiplicera en till, in en gång till, därmed 8, 4 gånger 2 är 8, och då har vi därmed 3 där, så har 4A, 8, därmed 3, det blir 11.